Tilde dom Paula Ebby är en av våra mest hyllade och omtyckta programledare. Hon har under många år varit ett självklart ansikte i TV4 där vi fått se henne göra många olika program. Bland annat Nyhetsmorgon, Efter fem och även den egna talkshowen, Tilde, som nu dragit igång igen. Under fredagen var det dags för en sprillans ny säsong av programmet med intressanta gäster, djupa samtal och härlig musik. I efterhand är det dock en del som riktat kritik mot programledaren. I nöjeslivets kommentarsfält på Facebook är det tittare som bland annat uttrycker att hon avbryter gästerna. Trevliga gäster men tycker att Tilde avbryter dem för mycket. Bra program. Synd att Tilde ska avbryta hela tiden bara. Hon ställer en fråga och mitt i svaret avbryter hon den som svarar. Till det tar för mycket plats själv, skulle låta gästerna få prata utan att avbryta hela tiden. Men även om några kritiska röster höjs, så är det även många som hyllar profilen. Världens bästa programledare, så vanlig, vänlig, naturlig, ja det finns ju mycket gott att säga om denna goa människa. Mycket bra program och trevliga intressanta gäster. Se fram emot nästa fredag. Bra program, trevliga gäster och Tilde är superbra som programledare. Tilde själv har tackat för den fina responsen på sin Instagram. Tack för all kärlek och fin respons. Och framförallt till mina gäster i premiären av sommarens, Tilde, skriver hon.